Låt han inte springa för fort. Bra, för att korta upp tygen en aning bara. Bra. Så tittar du på hindret. Super. Vänd på huvudet. Han är gudomlig. Ben, super! Titta lite grann så att han galopperar ordentligt. Ja, bra! Jättebra. Håll upp huvudet, ja, kontakten hela tiden. Vad duktiga ni är!